släkting, det här är jätteglad i Iran. Jag pratade med dem, de är väldigt glada. De väntar på den dagen. Vi vet, vi har alla, vi är här, vi har massor av anhöriga i Iran. Jag har familj i Iran, mina mamma och pappa, de bor i Iran också. Men vi är oroliga för alla, men vi har ingen annan val. Vi var så glada och vi tackar Trump för att han hjälper folket. Folk i Iran är jättenöjda och glada också. För att de vill veta i alla fall, det är borta regimen. Vi vill bara borta regimen. De dansar på gatorna nu. De är inte alls oroliga att det skulle hända dem någonting. De vet det händer inte dem någonting. زمان مرگشون رو زودتر انداختن جلوتر. میبینید که بدون هیچ فراخوانی مردم اومدن پرچم بالا نگه داشتن. اینم برای اونایی که اونور نشستن. ما مردیم از روی پرچم میتونیم رد شد. این بمب و موشک‌ها نمیتونه ما رو مقاومتمون بشه.